God morgon, gott folk. God morgon, god morgon. Ja, ni vet ju vad som händer i videon. Det är en resevideo. Riktig resevideo. Resevlogg till Kathmandu, Nepal. Det ska bli intressant. Det är faktiskt... lite nervös. Men det ska bara vara. Nu är man ju van sig vid Sydostasien. Ganska väl. Då ska vi... Jag förstår att Kathmandu eller vad? Ganska... lite kaosartad stad. Men vi får se. Nu ska jag väl ta mig till flygbussen. Det är första målet. Så vi säger hej då till Bangkok för denna gången. Jag tror jag kommer tillbaka någon gång i min tid. Hoppas jag. Men mot bussen. Ja, här ska man stå om man ska ta bussen på flygplatsen. Ungefär en kvart på mitt vandra. Väldigt nära Coulson Road. Och jag ska... Jag hittar en buss på här kortan. Då ska vi se vad det ska vara. Hit sa vi. Vi ska flytta med A4. Bongoing. Sen här har vi den andra flygplatsen. Jag ska till den flygplatsen. Ska checka in mig, hämta biljett till 7-8. Ska vi checka in oss. Så häng med till... Vart ska vi nu då? Kathmandu! Nepal! Det är ganska känns overkligt att säga det. Jag vet inte varför. Nepal. Kathmandu. Vad ska jag göra i Nepal tror du? Kanske ni undrar. Ska han vandra till Mount Everest? Nej, det ska han inte göra. Jag ska se kolla läget. Jag tror inte jag kommer göra stora vandringar. Jag ska nog bara kolla läget. Jag ska åka till ett ställe där man kan bo med en lokalfamilj. Leva local life ska jag göra. Det har jag kollat upp, så jag har inte bokat något, men det är planen, eller vad? Så får vi se. Sen vet man inte, jag kanske får feeling av att göra någon vandring. Det har väl lite med ekonomin att göra. För nu egentligen är jag ju på väg hem till Sverige. Så Nepal kanske inte känns mycket närmare. Men det känns lite närmare än Thailand. Men nu ska vi hitta där jag ska lämna min stora väska. Jag har inte så, brukar köra hela väskan på flyget, men nu så ingick det ju i det här flyget. Så då tänkte jag, lika bra lämna väskan och ta min lilla väska bara. Ja, så. Nu ska vi gå till internationella.
Då har vi passerat ännu en passkontroll. De har klerat min väska. Mm. Och jag ska hitta min gate 22 till Katamanu. Ja. Då ska jag väl försöka spendera mina sista pengar. Mina sista bas. Då har jag fick ganska mycket kvar. Inte mycket. Nu har jag väl typ 300-400 baht kvar. Det är inte jättemycket pengar. Då blir det lunch. Lunch innan man åker till Nepal. Så ja, men här ser en flygplats ut i Bangkok, Thailand. Jag tror det här är den lilla flygplatsen där. Det finns en stor. För vad jag såg så gick bara flyg i runt Asien här. Härifrån. Så inga längre flyg till Europa. Det är nog den andra flygplatsen. Men här kan man ju faktiskt växla längre om man vill. Kan till och med växla sent. Backnotes. Ja. Ja. Men vi är roliga att spendera pengarna. Mina gater. Och jag har 340 baht jag vill spendera på någonting här. Vad kan man hitta för 340 baht tror jag? Här i alla fall. Flyget till Kuala Lumpur. Nästa flyg. Men vad ska vi, vad tycker ni vad man ska göra för 340 baht på en flygplats när det är någon timme kvar till lagom? Det är en bra fråga. Det undrar jag också. Men det får vi se alldeles strax. När vi hittar något kul att fundera. 340 baht som sagt ska jag bli av med nu. Till och med jag har lite mer för jag har lite mynt också. Ska man köpa en flygplatsöl? Eller ska man köpa mat? Jag tror mer på mat. Kanske en cola och mat. Det är spännande här. Vad ska Andreas hitta för mat? Vi går och kollar vad som finns här. De har Starbucks. Överallt i Thailand har Starbucks. Dairy Queen, Café, någonting. Tax-free. Men något som de har väldigt mycket i Thailand, som de inte har här, det är 7-Eleven. Jag fick till och med en t-shirt, eller köpte till och med en t-shirt. För jag sett så mycket 7-Eleven i Thailand. Det är väldigt det är inte thailändskt, men det är väldigt förknippat med Thailand nu, tror jag. Att det finns 7-Eleven precis överallt. Men vad ska vi göra av de här pengarna nu? Bra fråga. Vi får se. Vi får se helt enkelt. Häng med. Ja, för 290 baht fick jag en lion-öl och sen fick jag lite macka. Tyckte jag var ganska prisvärt. Kunde ta en Subway, men då fick jag ingen öl. Så jag prioriterar faktiskt ölen här. Ja, men nu käkar vi sen så hoppar vi på flyget och drar till, ni vet vart. Thank you.
Välkomna till Nepal. Det första jag ska göra är att skaffa mobil. Nej. Så mot mobilnät så vi kan surfa här. Det var inte lätt att komma in i jävla lätt. Men datasystemet låg ner så man har satt och väntat sjukt länge. Så man är lite seg i pallret. Men nu kör vi simkort det första. Ja, nu ska vi försöka ta en buss då, tänkte jag. För att spara lite pengar. Jag tror jag ska ta den bussen där. Jag tror jag ska ta en blå buss, ser det ut som. Hoppas det. Men ja, det var lite svalare här än det har varit förut. Men välkommen till Kathmandu, Nepal. Ja, tänk ju. Vi ska se. Den åker ju så med bussen. Den blå bussen är lite fint. Where are you going, sir? I want to take this bus. This bus is drop your domestic airlines. Okay. Domestic, international. Can I take a bus? Departure. Okay, can I take a bus to the city center? Bus in the outside. Okay. So you that way? Can I walk that way? Where are you going? To the city center, but I want to take a bus. Want to take a bus? A bus. Yeah. Which bus? Yeah, a bus to the city center. This bus is around. Ska vi se. Så här ser det ut. Wait 1 minute, okay? I bring the motorbike here. Okay, okay, yeah. Ja, vet du, ja. I alla fall, nu ska jag åka motorcykel. Ja, man... Ja, där ute. Det gick inga bussar, säger jag. Men jag ser massa bussar här. Här är det. Det kostar 50 spänn att ta sig med motorcykel. Det finns ingen Uber där. Jag vet inte vart han kommer på. Men ja, välkommen till Kathmandu. Har du kvar så fram? Så ja, ja, det var ju det. Lite seg. Ja. Första intrycket, jag vet inte. Ganska trevlig här ändå. Man är lite rädd så att man ska bli lite begåv. Det känns som ett land som man får hålla sig på sin vakt. Man vill inte bli blåsa. Inte för mycket. Lite blås får man bli. You are here trekking, sir? Yeah. Which trekking you want to go? I will see. I don't have the... I will plan this evening maybe. So. Maybe Annapurna? Yeah, maybe. Thank you.
Ja, nu har jag kommit till vandrarhemmet Kathmandu. Ja, och här har jag hittat en takterrass. Lite Karlsson på taket känsla. Ja, men det var den resan från Bangkok till Kathmandu. Så nu är det bara att njuta av lite av Nepal. Se vad jag ska göra här. Som sagt, har ju inte planerat jättemycket. Kathmandu är... det är väl en av världens mest förorenade städer. Så välkomna. Men mat, vi ska hitta mat. Men det ska vi inte göra i denna video. Jag tänkte avsluta här nu. Och tack att ni hängde med på en liten härlig utflykt. Så ses vi nästa gång i Nepal då, så att säga. Någonstans. Vart det nu blir det. Jag tror att det blir Kathmandu. Jag har bokat två nätter här, men får se om jag gillar vandrarhemmet. Och sen har jag ju kostat $50 för 30 dagar visa. Så jag har ju tid på mig. Ja. Men tack för att ni har tittat, så ses vi nästa gång. Och så här har vi en annan dag på. Kolla det här. Det är riktigt nice. Mm. Turn it up.